Jag tänkte berätta om när vi fick avliva våra hundar Ruff och Prick. Och de föddes tyvärr med hjärtfel. Och det är ganska vanligt för rasen. Jag menar rasen Cavalier King Charles Spaniel. Vi märkte inte av att de hade hjärtfel i början. De var ganska pigga och glada ända till slutet. Jag minns tyvärr inte hur gamla de blev, men jag tyckte att de blev ganska gamla. Jag bodde tyvärr inte hemma när det hände, för jag fick reda på det samma dag som det hände. Jag kände mig självklart ledsen, men samtidigt ganska lättad av att de slapp att lida. Vi begravde dem i föräldrarnas trädgård. Tyckte att det var bäst så. Och ingen halvtråkig kyrkogård.